Andra singelmatchen. Serve-Roskopf, Lavol. Vanne började då med att slå boll i en tresetsmatch. Persson mötte Roskopf och vann i två raka set trots Roskopfs väldigt fina spel då. Och sen avslutade Peter Karlsson den kvartsfinalen och besegrade Wozik med 2-0. Wozik som är bänkad idag. 3-0 alltså i kvartsfinalen på VM. Ja, det var ju bra att det fungerade med telefonen. Det blir ju lite osynkront i bild. Det märkte ni väl när vi tyske producenten klippte in ballen där. 2-1. Låt mig inte förklara varför det blir det, men det har vi med satelliten att göra. Och lite fördröjning på GSM-systemet. För övrigt utvecklat på ett utomordentligt sätt. Sverige. Persson. Roskopf alltså. Ännu en vänsterhänd tysk alltså, som blev Europamästare 1992 när EM gick i Stuttgart. Han var i semifinal 88 i Paris, han var i semifinal 90 i Göteborg och nådde sin stora framgång på hemmaplan. Har haft skadebekymmer nu. Och hade känningar av en axelskada, skulderskada, så sent som igår. Testades idag på morgonen. Och jag tror att det till och med kan vara så att Roskopf har fått någon spruta för att kunna spela. Förra säsongen hade han lång frånvaro. Knäskador, han har problem med ryggen. Och allt hänger väl ihop med den spelstil Roskopf har. Den är lite annorlunda. Tekniken är ju inte exemplarisk. Och inte att jämföra med Wallners och Perssons teknik. Spelade han. Och ju semifinal på OS också i Atlanta. Jörgen tappade sitt första servegame. Roskopf tappade sitt första. De kan varandra så väl så att servarna här kommer nog inte att bli speciellt avgörande. Möjligtvis serverturerna. Seven. Ingen entydlig matchbild än så länge. Han har sett nog en del långa dueller att vänta också, men Roskopf har bra loop. Det är svårt för Jörgen att hålla bollen i spel. Jörgen, ja. Matchvinnare igår mot Polen. Vann enkelt den avgörande matchen mot Kosinski. Och matchvinnare framförallt i VM-finalen. Där han besegrade först Kong Jingyi och sedan världsmästaren Liu Guoliang. Flytta på Roskopf. I djupled inte minst. Men för all del också i sidled. Så är det bra. Där ser man ju tydligt Roskopf teknik. Eller förlåt mig om jag säger så. Brister på teknik. Men han är fenomenal på att flytta på kroppen och komma åt bollen. Och så är han ju en killer. Han vill avgöra snabbt. Slå till. Backhandslaget är inte lika stabilt som forehandslaget. Han har en bra och snabb backhand. Men ibland är det lite för stor felprocent. Han söker ju få den. Och där är han lite svag, men han kommer långt från bordet.
Då servar du ut av Persson. Som jag aldrig tror har varit bättre än vad han visade i Malaysia. Jörgens säsong i huvudtaget. Mycket bra. Många framgångar. Framförallt med tanke på den sociala situation som Persson har. När han nu har servrat den här 13-12. Han bor i Oslo med familjen. Han spelar för franska Caen. Och ibland, till exempel på SM, på sin gamla klubb Halmstad. Och sen ute och turnerar världen över. Och tillbringar många månader varje år med landslaget. Bra backhand där utav Roskopf. Lite överraskande. Slagen över bordet. Netsor. Bra backhand, raka vägen utav Persson, också den slagen över bordet. Lite svårare med den snabba handledsrörelsen när han slår en vanlig backhand i bordskanten. Backhand nät ut utav Persson. En serv kvar, en poängsledning för Jörgen. Ett väldigt jämnt första set. Nu har Jörgen, ja det där är bra. Tänkte jag säga att nu har han läge. Och så bränner han det där läget efter stoppbollen. Det kan ha varit kanske ett avgörande läge det. Istället för 16-14 har vi 15 lika. Och då skoppar serven. Och äntligen är bronsmatchen avgjord. Polen har slagit Danmark med 4-3. Serve tur ut utav Persson. Tysk ledning. Serve tur i nät. 2 poängs ledning. Netsol. Ja! Första gången i matchen så Roskopf vinner 3 poäng i rad. Egen serv. Bra serv igen. Och så snabb attack. Roskopf är en serv-attackspelare. Och nu har han greppet på Persson i det första setet. Strax ut. 16-19, servbyte. Där kan du. Han chansar lite grann nu Roskopf. Bra spelat av Jörgen. Stabil, lugnt. Har inga större risker. En poäng till och vi har 19 lika. Ja, det är bra. Mycket bra. 3 poäng i rad i egen serv av Persson. Sätt boll, Roskopf. Han hade lite tur där, tysken. Har Persson någon serv i bakfickan som kan använda? Nej. Men han tar poängen i alla fall. 20 lika. Annars har ju Jörgens serv blivit bättre. Serverutturarna också.
fysiskt sett är Persson mycket vältränad. Mentalt sett så tror jag inte Jörgen heller har varit bättre. Han är väldigt väl koncentrerad. Släpper inte på koncentrationen. Inte i någon match. Och så har han en sån tur på den serveturen. Otagbar nätrullare. Bollen viker åt vänster från Jörgens sida sett. Och då är det sett boll istället för Persson. Starva lite grann där kanske. På sin backhand i nät. 21 lika. Makalös. Får han kontring. Makalös. Då tror jag det är dags att ta det här sättet, Persson. Först klarar han tre stycken setbollar. Där kom en lite överraskande serv. Och Roskoff blev ställd. Och Persson har lyckats. Klara tre setbollar. Och avgöra på sin andra. Det var starkt gjort. Förr så fanns det lägen när Persson vek ner sig i avgörande lägen. Men i VM-finalen till exempel så var han starkare än kineserna. I svåra, kritiska lägen så var det Persson som presterade det bästa. Det var Persson som vann poängen. Det var Persson som blev matchvinnare. Här ser vi ett exempel till på Jörgens enorma styrka. Han har inte Wallners fina serv. Kanske inte heller har Wallners fina allround-spel. Men han har så mycket annat som gör att han tillhör världseliten. Persson är alltså trea i Europa. Han är sexa på världsrankingen. Roskopp är tolva i Europa-rankingen. Det ser ni i bild. Och han är 26a på världsrankingen. De tillhör samma division. Men vad beträffar framgångar så skiljer det mycket. Roskoff Europamästare en gång, Persson två. Persson dessutom världsmästare, han vann 1991 i Chiba i Japan. Och då går vi andra set. Svensk 1-0-ledning efter Wallners inledande seger mot Peter Frans. Och så 1-0 för Persson här då efter den dramatiska avslutningen på första set. Roskoff. 3-2 till Jörgen, egen serv. Första servgamet i andra set. På tal om upphämtningar och vändningar igår i dubbelmatchen så hade polackarna i andra set 20-16 på Wallner och Persson. Och svenskarna vann 6 poäng i rad på matchen. Blixtrande backhandspel. Bra servitur av Jörgen där igen. Han styr och flyttar på Roskoff med sina serviturer. Och varierar de väldigt mycket. Ibland korta, ibland lite skurna och längre. Så står han där och blockar med sin forehand innan han klipper till. Jörgen spelar strålande nu. En gissning är att Persson är på väg mot VM-formen. Undan för undan. Han och Wallner fick ju vila i den sista gruppmatchen mot Jugoslavien. Sverige hade ju redan vunnit gruppen och tagit sig till semifinal. Så fick han två segrar igår. Ja, fick och fick. Den första fick han verkligen kämpa för. Den andra var lite lättare. Och om Wallner nu har ambitionen att vinna ett VM eller ett EM-guld
till i singel. Så har ju Persson samma ambition. Lång fin serv. Även om Roscoff klarade den. Så har Persson lite tur. Han har mer tur i matchen så här långt än vad Roscoff har. Den civil såg ni tyske förbundskaptenen alltså. Schimmel Fenich som tog över efter Glenn Öst som var förbundskapten i Tyskland men som bröt sitt kontrakt. Och flyttade hem för att börja jobba för Sveriges olympiska kommitté. Där har Öst för övrigt ansvar för 15-tal sporter där bland tennis där han var förbundskapten i Sverige tidigare. Och framförallt då när Sverige vann VM-guldet 89. Bra spel av Persson nu. En tur kvar. 9-5 ledning. Det är 9-6. Rossi skallade från läktarna. Det är alltså smeknamnet på Roscoff. Och Speedy är smeknamnet på Steffen Fetzner, hans dubbelpartner. 16. Där får han inte riktigt träff. Och den blir liksom halvslagen bara går in ett. Så den serveturen från Persson. Mycket bra spelat av Rossi. Svårt slagen får han. Diagonalt, långt ut på Perssons våransida. Vi ska se här igen. Jag tänker på den fåranen som kommer. Nu är det väl. Där ute. Så vann Persson nästa poäng. Det är 11-8 till Jörgen i andra set. Jörgen har första, 23-21. En serve kvar för Roscoff. Träffar inte Jörgen riktigt. Om slaget ska slås precis vid bordskanten så inträffar liksom en försiktighet. Det gör ont att träffa bordskanten med spelhandens fingrar. Och då blir det lite halvdant och lite halvträff ibland. Svensk 4 poängsledning. 7-3, nu 11-9. 12-9. 12-9 nu. Roscoff måste nog chansa väldigt mycket. Om han nu ska kunna komma ikapp här och förbi Persson. Eller vinna de här långa duellerna. Som normalt sett Persson ska vinna och ofta vinner. Kan spelaren Roscoff mot Mr. 100%. Där var det ju en kantboll, det var lite tur. Så missade vi en duell och den vann Persson. Det är 13-11 och en serve kvar för Jörgen. Som inte riktigt på träff där heller. Ser lite konstigt ut, ser lite slarvigt ut men spelet är så snabbt. Så att det bidrar till att det blir lite felprocent. Ja, Roscoff är på väg tillbaka. En poäng skiljer nu. Bra backhand. Snabbt slagen. Det är just Roscoffs första attacker som är så svåra. Kan man hålla dem och returnera så är det lite lättare att komma åt honom sen. De här till exempel. Har han greppet Roscoff. Mycket bra spelat. Och nu är han i kapp och nu är han förbi.
Får han bara någon centimeter utanför kanten. 14 lika. Det är sällan numera i internationell bordtennis som bollen passerar nät mer än 10-12 gånger. Det är ett snabbt spel. Det är många korta dueller. Det är serve och attack. De här till exempel. Och det är ett skäl till regeländringen. Från och med 1 oktober efter OS så införs en ny större boll. 40 mm i diameter för att det ska bli längre speldueller. Bättre spelkvalitet. En serve kvar. En poängsledning för Oskar. Titta. Hur han slår sin forehand. Han är inte i balans. Han står snett. Han viker över kroppen. Och nu har han 16-14 Roskopp. Han har verkligen höjt sin spelkvalitet. I det andra sättet. Där Persson hade 7-3. Bland annat. Titta här nu. Han är ur bild Roskopp. När han slår två makalösa forehand. Och lyckas returnera. Persson servar nu. Mycket bra servet ut av Roskopp. Det är 17-14 till tysken. Oj, oj, oj. Direkt. Backhand. 4 poängsledning. Det har jag inte glömt. Det är inte Roskopp heller. Han tappade 3 setbollar. Ställningen 2017 i första set. Nej. Nu står han in allting. Persson försökte med en backhandsör. Pang, sa det. 14-19. Raka vägen. Här lyfter han ut. En serve kvar för Jörgen. Det blir 19-16. Det hade vi också i första set till Roskopp. Bra serve där. Men svårt att gå runt. Den forehanden går precis utanför kanten. Det är 20-15. 5 stycken setbollar för Roskopp. Tyskens andra set är mycket, mycket bra. Det är slut. Det är 21-15. Det blir en tresättare även i den här matchen. På tal om det här med snabbt spel och långa speldueller. Jag tror att vi i Stockholm har ett litet band från EM i Göteborg 1990. När Sverige mötte Tyskland och vann i slut med 5-2. Då fanns det en duell som blev väldigt uppmärksammad. En duell i matchen mellan Jan-Ove Wallner och Georg Böhm. En av de längsta duellerna i modern tid. Ska vi ta och rulla det bandet får ni se hur det såg ut när bollen passerade ner 43 gånger. Det syns ganska tydligt vad som har hänt i den här sporten på 10 år. Hur spelet har utvecklats i snabbhet och hur mycket bättre Wallner och Persson och grabbarna är. Och hela världseliten för övrigt. Med det här perspektivet, det går snabbare nu. Vi får inte se några sådana här bolldueller. Bollen passerar över nät 43 gånger. Skiljesätt, Roskopp, Persson. Persson har första set 23-21, Roskopp andra 21-15. Hey.
Det är viktigt att få en bra start i avgörande set. Wallner hade den förmånen i matchen mot Frans. Tog det med 4-1. Kanske kan Persson få en liknande start här nu. 3-1 tar han nu. Roskopp förlorade. Poängen efter reprisen där. En sur kvar. Ja, Persson får en 4-1-ledning trots att Roskopp servar. Jörgen har fått samma fina start på skiljesätt som Wallner fick. Mycket viktigt. Netserv signalerar Roskopp för. Domarna är lite senare, men det är helt korrekt. Försök till lång serv. Raka vägen. Så missar han den. Det är latent. Men om det inte får hända. Inte ska hända. Jörg är lite aktivare nu. Tar initiativet. Lite resolutare attackspel. Åh, inte bara det. Vilken backhand. 6-2. Roskopp förlorade alltså sin inledningsmatch igår mot Danmark. Mays vann med 2-0 efter fint spel. Sedan gick Roskopp in och avgjorde den matchen. Slog Bentzen, Malmö-spelaren. Tyskland vann med 4-1 mot Danmark. Roskopp i balans, men så vinner han nästa poäng. Vi har 7-3 och det är servbyte. Wallner hade vid sidbytet 10-4 i sitt skiljesätt i öppningsmatchen. Det där är en kantboll, men den ska inte godkännas. Den tar långt ner på sidan. Roskopp är sportslig och vill inte ha poängen och ska inte ha poängen heller. Och så en liten paus, en timeout begär utav tyske förbundskaptenen. Och då har precis den danske förbundskaptenen kommit hit. Välkommen säger jag till Peter Sarts. Tackar. Grattis till bronsmedaljen. Tack så mycket. Och framgången med ditt Danmark. Det är ju en dansk pingishistoria. Ja, vi är mycket nöjda med laginsatsen här. Det var ju segern mot Frankrike i första matchen som gav oss möjligheterna. I pingis är det så att man får bronsmedalj när man går till semifinal. Bronsmatchen här kan tyckas lite märklig. Dessutom blir det en lång historia innan Polen vann med 4-3. Ja, totalt meningslös match. Det är individuella spelet som gäller nu. Och därför hade du bänkat Bentzen idag och sparat honom? Det stämmer. Både nummer 1 och 2 stod över Allan Bentzen och Martin Monre. Vad har du för intrycket av Roskopp? Vad har han för möjligheter att... Nu är det 5 poängs skillnad alltså. Roskopp är alltid stark på hemmaplan och spelar bra här. Hans andra sätt var ju väldigt bra mot Persson. Ja, han verkar ha bra självförtroende och tränat bra de sista 3 veckorna, vet jag. Vi har strax sidbyte alltså, i och med att vi befinner oss i skiljesätt. Men Jörgen spelar upp sig. Jag har tidigare sagt att jag tror att han är på väg mot VM-formen, Persson. Ja, Jörgen har ju bara spelat vidare efter VM och aldrig sett han så bra som sista halvåret. Vi såg Timo Boll i bild alldeles nyss. Håller på att värma upp för nästa match alltså, Peter Karlsson mot Timo Boll. Ja! Nej, Persson får inte 10-4 som Wallner fick. En serv kvar för Roskopp innan det är servbyt och kanske också sidbyte. Ja, 9-6. Roskopp ger sig inte. I publikstödet har han. Och boll går där ut med Hagen. En svensk 2-0-ledning. Det är ju inte så lätt att gå in och hantera för 19-åringen Timo Boll.
5-6 till Persson som nu servar. 10-6. Härlig serv och attack. Peter, på vad sätt har Perssons spel utvecklats? Kan du peka på någonting? Jag har fått lite bättre backhand rull med överskruv då, nära bordet. Innan lite pressan allting. Nu blir han inte stressad i backhand, backhand. Sen är han mentalt mycket starkare. Han fokuserade hela tiden oavsett vad som händer. Man ser inte längre den här uppgivenheten som man ibland kunde ha sett efter en enda bollsförlust alltså. Det stämmer. Mera pokerface nu. Precis. Alla Wallner. Ingen stress, tar tid mellan bollarna. Så man kunde göra det otroligt snabbt. Man... Härligt spel utav Persson igen. Det är 12-7. Där sitter Peter Sars till höger i bild. Hur många år har du varit i Danmark nu? Det är... 5 år. Det är så länge. Var bildtränare, landslagstränare. Jobbade med det svenska landslaget i många år dessförinnan. Oh, den här backhanden. Den är på väg över, men den fastnar på nedkanten. Det är 12-8. Det brukar heta det att när Persson springer in sin backhand, då är han i toppslag. Det syntes på VM vid ett flertal tillfällen. Ska Roskopf kunna vända nu? Han klarar det att ta in en 4-poängsledning i föregående set. Men jag vill ju nog mena att han måste chansspela. För Jörgen har spelat upp sig nu. Och så måste Roskopf ha lite tur också. Men chansspelet har sin baksida. Den går det för snabbt. Roskopf är lite stressad utav sitt eget spel. Han har inte mognat på samma sätt som Persson har gjort. Ja! 10-14. Alltjämt i Düsseldorf är han Roskopf. Klubbkamrat med året av lite sats danska spelare och så. Samsonov naturligtvis. Ja! 11-14. Tackar ni ner. Det skiljer bara 2 poäng nu. Netsor. Bra backhand, diagonalt utav Jörgen. 14-11, det var viktigt att det inte blev kontakt där. Nu har Jörgen egen serv. Han har greppet. Och han kan ge Sverige en 2-0-ledning i denna EM-final. Serv attack. Inte knallhård. Slagen får han, men väl placerad. Ska vi se vad han kan sätta nästa attack, om han får någon möjlighet. Han försökte samma väg. Med kanten. Med kanten igen, men utifrån Roskopf. Som chansade med en snabb servretur. Det går ibland, men inte alltid. Kanten ut igen. Han har inte riktigt turen här, Roskopf. 17-12. 5-poängsledning, 4 poäng till matchseger för Jörgen. Kan du hålla honom där? Det är fint spelat. 18-12. Det här blir svårt för Roskopf. Att vända på. Åsik i bild. Peter Frans som förlorade öppningsmatchen. Till höger i bild. Och så Roskopf med sovrätten. 12-19. Bra
serverutrycket av Persson. Försvårar Roskoff attackmöjligheter. Det är matchbollar. Det är 7 stycken. Och Persson är på väg att ge Sverige en 2-0-ledning i EM-finalen. Matchens utveckling snarlik den mellan Wallner och Frans. Tysk set-seger i set nummer 2. Men till syvende och sist, stora siffror i skiljeset. 21-14 till Jörgen Persson. Sverige leder 2-0. Och visst är det fantastiskt, Peter, att detta Sverige, de blir äldre och äldre, men de blir ändå bättre och bättre. Är de imponerar stort. De blir lite bättre hela tiden, utvecklar sitt spel. Det är fantastiskt. Vad har utvecklat det danska spelet? Vad försöker du, danskarna, ta efter? Det är väl svenskarnas sätt att röra sig. Fotarbete fanns väl inte i Danmark tidigare. Söka fåren. Det är ju svenska kinesiska skolan. Samtidigt ska man ju vara komplett. Det ska vara retur och försvarsspel.